Lyckas det. Så vi grabbarna grus här inne som kollar. Efter allt. Kikar vi till. Alexander trycker upp nya släckare. Ingen får plats. Snyggt och prydligt. Har du städat efter då? Ja. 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 Glider på. Full fart i tomteverkstaden. Nu ser det piktogrammet är på plats. Kolla här, torraste. Det är lite rör här i fina här va. Var det ljus va? Det kommer bli ljus. Simon fixar till där.